ska fyra minuter på år. Fyra minuter är gott, ska alla resa sig gå tillsammans. Men du kommer gå vidare. Jag kommer att prata med dig i natt. Du bara fyller dig energi. Hur är det nu? Ja, kallt eller inte. Kallt? Men jag är lite hungrig. Då fixar vi käk till det alldeles strax. Lycka till! Det här som ni säger här så är det full fart här också, full aktivitet. Då mår du. Vi går vidare till nästa. Två minuter kvar! Det är svårt. Ja. Men det är svårt att få sig skolan. Det var jag. Jag vet att det är sportstryck. Det är jätteviktigt. Nu är det borta vid säkerhetsbilen. Längst borta. Det är jätteviktigt. En minut kvar! Då ska alla resa sig och gå och samla trupp. Var ska jag gå? Kan jag inte gå? Du ska inte gå nu. Vänta, vad ska du? Här är sportrycken. Du har en oaktanning. Får du skicka mig i klassen? 30 sekunder kvar! Nej, tar du? Nej, jag har inte. Han har en oaktanning i sig. Okej. Har du en glass? Ja. Allting du har? Ja. Sportslick? Har du en maskus klar nu? Du ska inte ha hatten med dig. Vad sa du? Du ska inte ha hatten med dig. Innan får du förmodligen ingen support. Vad sa du? Innan får du förmodligen ingen support. Okej. Men vi ska försöka fixa till det bara med fru. Ja. Fem! Okay. Ska jag gå? Kom igen! Lycka till! Få den följ kameran där.